Hallå mina vänner, hoppas allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och vi är tillbaks i Dakroto. Jag vet inte, jag har fått något tics att säga det. Alltså jag kan inte sluta, det är så här. Jag kommer ringa vårdguiden och de bara hej, jag bara tja. De bara, vad behöver du hjälp med? Jag bara, du låter frisk. Jag bara, det är jag inte. Jag bara, jag kan inte sluta. De bara, okej, vi skickar in dig på psykanstalt med en gång. Jag bara, Dakroto. Ni fattar. Det vi ska göra idag är att vi ska lira Dakroto. Och det är en ny summit. Vi kommer precis ut från brittiska summiten. Som inte var jättebra alltså. Den var inte jättebra. Det var inte så nytänkande. Det var så här. Vi körde lite Aston Martin. Vi körde lite McLaren. Vilket var schysst. Men det var ingen så här supersjukt summit. Och vi är på väg in nu i Japan summit. Och det här är en summit som vi ska förlora alltså. Så att det kommer vara väldigt konstigt. Men vi får se. Jag hoppas det ska gå. Vi ska då kunna lösa det här. Alltså. Det vi ska göra först och främst är att checka om vi har Platinum. Har vi Platinum så har vi en ny bil vi inte haft förut. Och jag låg på plats 2600 igår. Så att vi borde ha Platinum. Vi borde ha Platinum. Ja, det har vi alltså. Ja, vi har en ny bil. Vi har en ny bil. Det där är Magnifico alltså. Det där är Magnifico. Så att den nya bilen vi har är Peppermint Edition. Det är TVR Griffith. Ja, oh, kolla. 2653. Snyggt. Det är Legendary Parts Boosted till A. Air Race, eller hur? Ooh, det är bra. Det är riktigt bra. Vi har fått brittiska däck, 400 000 följare och sen det vi vill ha som är nya bilen alltså. Och den har funnits en gång förut och då missade vi den för att vi hade typ precis börjat spela summiten. Men nu har vi den alltså. Vi gick upp till level 1387. Gud vad sjukt. Och ja, det här är spännande alltså. Det är spännande. Vi är 25 november av en ny uppdatering. Vi måste snacka om den. Det har hänt en grej, okej. Vi ska snacka om det strax. Men nästa vecka. Nästa vecka kommer vi sitta och svettas. För då är det Lamborghini Performante. Alltså, fatta att starta nya polisuppdateringen med en helt sprillans Huracan Performante. Alltså, jag blir varm i hjärtat av att tänka på det. Men vi har Rising Sun Strikes Back har vi nu. Och det är Speed Trap, det är Boy Smashing, det är Rally, det är Drift. Okej, okay, det är bra grejer. Alltså, det är japansk. Japansk vecka. Japansk. Japansk vecka är det. Och vi har massa. Men vi börjar med lite Speed Trap då. Vi sitter ändå i vår bil. Jackson Hole Valley. Vilken är det här? Det är en sån här eller är det bara en. Är det bara en vanlig rackare eller? Ja, det är bara en vanlig rackare alltså. Okej, den där kan man göra lite bättre på. 4.54 fick vi. Vi tar och backar så kör vi härifrån. Men det har hänt en grej med uppdateringen. För vi får ju polisuppdateringen nästa vecka. Eller om två veckor. Två veckor ska jag bara. Oops. Om två veckor får vi polisuppdateringen. Men det har läckt ut grejer. Det har läckt ut grejer. Jag har inte kollat på dem. För jag vet inte ifall jag vill avslöja det för mig själv. Eller inte. Men det har läckt ut till bilar som kommer komma. Och så här. Jag vet inte, det var någon som skickade bild och det såg helt sjukt ut. Alltså så här, jag vill inte gå in och kolla. Men det verkar helt sjukt. Så att, jag vet inte, ska vi tjuvkika och avslöja lite för oss eller inte? Fattar ni vad jag menar? Ni får droppa en kommentar och hjälpa mig hur ska göra. Men det verkade vara så här 100 nya bilar. Alltså jag skojar inte när jag säger det. Utan det verkade vara typ så många nya bilar att det inte finns. Och alltså det var bland det sjukaste. Så att, jag vet inte, ska vi vänta också till, för jag vet inte ifall det stämmer heller, jag vet inte hur fake det är, jag har inte kollat upp källan liksom. Jag har bara sett det och bara varit såhär, vänta va? Och sen så gick jag därifrån för att jag inte vill spoila för mig själv. Men jag är lite nyfiken alltså, jag är lite nyfiken. Så ni får hjälpa mig. Men det är i alla fall 25 november som den uppdateringen kommer och det, alltså det kommer ju ge det vi behöver i The Crew 2. För den senaste tiden har det här spelet varit lite, varit lite halvdött alltså, de har inte. För jag vill spela det, jag vill göra det. Men så här, de har inte släppt någon anledning att spela det. Förstår du vad jag menar? För förut hände det grejer hela tiden. Det var så mycket anledning att spela det. Så att säga, ifall det är någon av er där hemma som har tröttnat på det. Så här, det är inte ert fel, utan det är bara att säga att det inte har hänt någonting i spelet. Ni fattar. De har inte haft så jätteroliga summits. Det har inte varit några grejer som sker. Men det är det som är grejen. De håller på att förbereda inför en ny uppdatering. Så att det är därför, antar jag. Att de har liksom legat på halv. Okej, tappar vi bonus där. Jag lägger på halv liksom. 27 000. Det där är bra, va? Eller hur? Visst är det? Jättebra. Det där är 155, tror jag. Det är 155. Jajamän.
Det där är magnifico alltså. Det där är magnifico. Hallå, ni ser tröjan på mig förresten. Nya boostat hoodien. De börjar ta slut. De börjar verkligen ta slut. Jag tror medium Hello Darkness, den är 3 stycken kvar. Det finns 3 stycken kvar. Så jag vet inte, den kanske är slut nu när ni ser videon. Men den jag har på mig L. Så att jag säger så här, plocka en som är en större än den ni har. Det är typ min rekommendation. Det är asnice att ha en lite större storlek. Vi har Drift Event Eclipse. Rally med Kawasaki. Vi kör den. Så att i alla fall boostar mot SN hittar dem. Och det är askul. Alltså verkligen har varit helt grym support med de här tröjorna. Och de är så sköna. Alltså det är så nice att ha på sig nu. Ja men nu på... ja, den där behöver vi uppgradera. Aj, aj, aj. Ja men nu så här på hösten, vintern är så här mörkt ute och deppigt. Så bara glider man runt sin tröja. Man mår bra den alltså. Man mår bra den. Så att det finns en som är heter boostad och sen Morris Hill autografen. Och sen en annan som är lite mer clean. Som det bara står så här Hello Darkness på. Och inga konstigheter. Och så är det boostat necktag. Så står det... Så boostat här och sen under står det... Står Gamer Health. Gud vad bra ni ser det här alltså. Vilket proffs som man är. Vi behöver uppgradera vår motorcykel dock. Vi har 140 delar va? Visst har vi nitrobonus på rally? Jag tror vi har det. Eller är det scorebreaker vi har va? Ja, det är scorebreaker vi har. Eller hur? Vi har vissa nitro. Vi är halva nitro. Kolla, vi är halva nitro. Här har vi nitro. Här har vi nitro. Och suspension. Så att vi inte är maxad nitro som det ser ut. Men vi har halva kittet. Jag tror inte vi har andra halvan någonstans. Jag tror inte vi har fått andra halvan. Jag kollar på om vi ser några andra bra delar. Ni gör inte det alltså. Men de har det ibland, så har de sån här i summiten. Att man får typ halva kittet. Man får typ en halv nitro chemist till... till street race. Och sen typ andra veckan får man andra halvan. Så att det gäller att hålla koll så man får dem. Men det sa jag innan, vi ska se till att förlora den här summiten. För det är en ny bil som släpps. Och det är andra gången det släpps. Så att just nu så finns det 9000 stycken Mazda RX-8 Thunderwave Edition ute i världen. Vi var ju bland de första, vi var den första i världen som fick den. Så att vi låste upp den första gången när vi var här i shoppen. Eller i summiten. Och det var typ så här juni? Jag tror det var juni alltså. Jo, det var det nog. Och det var typ en av våra första platinobilar. Så att det är så här, det var asnice känsla. Jag tror det var vår första platinobil. Så att man var ju så glad för den. Man var riktigt glad. Men nu är den tillbaks. Och vi vill ju se till att vi inte vinner den. För ifall vi vinner den så är det någon där ute. Alltså då tar... Vart ska vi någonstans? Då tar vi den från någon annan. Ni fattar vad jag menar. Så att det vill vi ju inte riktigt göra. Så att vi får se till att inte... Vi får inte köra för bra, alltså. Eller hur? Vi får inte vara för bra när vi kör sommaren. Eller hur gör vi för att inte få platinum? För vi har ju kört bra än så länge. Visst tog vi 100... Den här genvägen kommer jag ihåg. Det här man ska köra. Visst tog vi 100... vad gör de? Visst tog vi 155 000 på Boy Smashing. Och vi tog 120 på den andra... Vi är i sicko mode alltså. Det är allt man kan säga. Vi får hitta någon bra lösning får vi. Jag kommer ihåg det racet. Jag har kört det mycket förut med... någon gång var typ motocross på det här eventet. Det var en motocross man skulle köra. Och jag bara... Alltså satt och svettade så mycket. Ja men jag gick in och körde summiten. Alltså det var så roligt. Jag gick in och körde summiten igår. För att se till att inte vi skulle missa platen som vi gjort förut ni vet. Så att jag gick in och körde den. Och det sjukaste hände. Jag hade kört liksom alla grejer. Jag hade uppgraderat våra poäng och sånt. Och jag hamnade på 2800 låg vi på. Och så här, klockan var typ så här 8 på kvällen. Jag bara, okej, 2800, klockan 8 på kvällen. Det är några timmar kvar av summiten. Jag bara, men det ska gå bra. Men sen så blev jag lite nojig. Jag bara, tänk för att bli nedknuffad. Jag vill inte det. Så att jag gick in igen och så körde jag speedtrap. Jag satte nytt rekord på speedtrappen. Och det var bland det roligaste jag varit med om alltså. Det var det roligaste jag varit med om. För, wow! För jag körde den. Och det var typ 5 stycken grabbar. Vi var 5 grabbar med Drag Race-bilar som körde. Och jag låg på andra plats. Så det låg en bil framför mig. Jag låg där och sen så var det 3 bakom mig. Och vi kör. Vi gasar på. Alltså jag hade kört den här speedtrappen typ 7 gånger innan och inte lyckats. Sen egentligen så var det så här fordonståg.
Vi kör. Grabben längst fram ser att det är en båt som står parkerad över fartkameran. Alltså vi är på en bro och på bron så står det en gigantisk båt parkerad så här. Alltså så där, och jag bara, åh, det var kört. Men det som händer är att grabben längst fram tar hela krocken. Så att han skjuter upp den här båten till Bahamas. Hans bil försvinner, alltså han var ju borta på Tahiti liksom. Och vi bara flyger, alltså jag på riktigt, jag flyger in under båten och den andra flygande korvetten framför mig. Tar fartkameran typ 600 km i timmen och bara, alltså jag skrattade ihjäl mig. Alltså jag önskar jag hade spelat in det, för det var det sjukaste jag sett i mitt liv alltså. Det var så roligt alltså, det var så roligt. För just det där, vi alla står, vi är så redo, alla kör helt perfekt och så bara, psych, så står en gigantisk båt på en sån här liten bro, står den parkerad där. Riktigt så här, riktigt as, riktigt stövel liksom. Ni fattar, det var dock kul, det var riktigt kul dock. Åh gud vad jag gillar den här bilen. Alltså jag älskar såna här bilar. Det är en förstörd R34, men jag älskar den. Alltså den är magnifik. Visst är den det? Är det bara jag som gillar den här bilen fett mycket? För den borde ju inte vara snygg, men den är snygg alltså. Den ser ju nice ut. Man gillar den. Just för att så här, det är så här vår vanliga R34 ser ut liksom. Och den är vacker alltså. Den är nice. Det är riktigt så här Need for Speed-bil. Även på tal om Need for Speed alltså, så har jag precis spelat in en video på nya Hot Pursuit. Jag vet inte om ni ser. Eller 9 och 9. Det är 10 år gammalt Need for Speed-spel som har släppt på nytt. Kolla in den videon alltså. Gör det. Ifall ni gillar bilspel så vill ni se till att ni ser den videon. För jag vet inte, det var kul. Det är en kul video. Det är en kul video. Men jag snackar om vissa grejer som är viktiga att ha koll på ifall ni funderar på att köpa det spelet. Också så här lite tips och grejer. Så checka in den videon. Den kommer komma antingen imorgon eller övermorgon. Jag har en kampanj som ska upp nu i dagarna som jag bara väntar på godkännande på. Så att om den blir godkänd och allt är lugnt, då kommer den videon imorgon. Men om inte så har vi Need for Speed Hot Pursuit imorgon. Så att vi får se alltså. För mig så torsdagar, det är så här heliga dagen för The Crew 2. Alltså så här, jag vill aldrig missa en torsdag med The Crew 2. För så här, jag gillar det här spelet liksom. Jag gillar det här spelet. Så jag vill inte missa en torsdag. Men så att antingen wow, vart är vi på väg? Va? Jag vet inte om det är någon som har flugit så högt på hoppet förut. Så att antingen på fredag så kommer videon. Eller på lördag så kommer ni få speedvideon. Men det var en nice video. Den vill inte missa alltså. Och det är liksom det nya bilspelet. Vi släppte ju Dirt-videon, släpptes ju igår gjorde den. Och eller, för mig är det idag. Men för er igår. Och det var bra feedback på dem. Riktigt bra feedback. Alltså ni verkar gilla det. Och jag tänkte att vi ska spela lite mer av det. För jag vill kolla in lite så här playgroundsläget. Så här bygga en egen bana och lite sånt. Så att det ska vi göra. Men det får bli, alltså jag vet inte, typ efter helgen kanske. Någonstans där. Så att det blir fett alltså. Och man är ju taggad på, är så taggad på PS5-man också. Det är jättemånga kommentarer på Xbox-videon ifall vi ska unboxa PS5-man. Absolut alltså, det är klart vi ska göra det. Det kommer, alltså jag längtar. Det är allt jag kan säga. Jag längtar så otroligt mycket. Det kommer vara en bra dag alltså. Det kommer vara en riktigt bra dag. Jag är över mållinjen med vår R34. Ingen nitrobonus på den här. Utan det är bara liksom vanlig bil. Ja, jag gillar den alltså. Den är så nice. Och sen med den lila nitron där också. Okej, 114 000 utan nitrobonus. Det är bra. För bilen är bara så här maxmoddad. Men inga nitrochemist eller konstigheter alls. Det är så skönt också nu, för nu behöver inte vi jaga pengar på så. Jo, det behöver vi visst det. Ifall de släpper typ 100 nya bilar. Åh, vi kanske borde göra det alltså. Vi kanske borde ändra om. Fattar ni vad jag menar? Vi kanske borde ändra om faktiskt. För jag har nu, alla mina poäng är. Och det är RX7an. Hur ser den här ut? Vi borde nog pimpa till den här alltså. Men alla mina poäng just nu ligger på blandat. Allt är på blandat. Nej, men det jag menar är att alla våra poäng vi har nu ligger på... de ligger på utblandat. Alltså så här, vi har typ 25 poäng på få mer nitro. Vi har 25 poäng på typ så här få mer... jag vet inte. Alltså så här, 25 poäng på typ så här, hitta mer live rewards. Ni fattar, sådana grejer. Typ så här, 25 poäng på drifta bättre. Och de grejerna vill man absolut ha när man kör... vad heter det? När man kör Summit. Så då vill man jättegärna ha det. Man vill se till att man får mer poäng för drifts. Man vill se till att man har mer nitro. Allt sånt.
Men när vi ska jaga pengar så behöver vi inte ha det. Eller nej, då behöver vi inte ha det. Då behöver inte vi ha bättre poäng på att drifta. Så att det vi gjorde förut var alltid att så här, varje vecka så bytte vi om. När vi så kör Summit Race så la jag alla poäng på så här, utblandat, så här, maxat. Men sen när vi körde vanligt så hade vi alltid poängbonus. Alltså vi hade typ 400 poäng på pengabonus. Men nu när vi köpt alla bilar så har vi inte spenderat så mycket pengar. Alltså vi kanske lagt så här, 1 miljon sen vi köpt alla bilar. Och vi har typ 3 mille. Så att så här, det är rätt lugnt, ni fattar. Men jag har typ... Alltså nu har ju allting maxat. Alla våra poäng ligger utblandat. Så vi har typ så här, kanske 100 poäng på typ så här, pengabonus. Ni fattar. Jag ska visa sen. Men det funderar på att vi borde lägga allting på pengabonus igen. Vi kanske borde börja köra så igen. För vi ska... Alltså vi kommer behöva jättemycket pengar för att de släpper 100 nya bilar typ. Alltså släpper de hur många bilar som helst. Alltså då behöver vi... Vi behöver pengar alltså. Så att vi får se, vi kanske gör det. Vi har 30 sekunder kvar nu på eventet. Jag satte på... vad heter det? När tillbaka till framtiden... Oh, framtiden-effekten. Den är rätt nice. Jag gillar den. Den är lite väl brutal bara kanske. Men den ser bättre ut när man inte sladdar. För då är det bara typ så här färger, eller hur? Jag är för mig att det är så. Vi kan kolla sen. Jag kommer inte riktigt helt ihåg. Men vi ska kolla in itemshoppen. Vi ska se vad som har hänt där. Och sen så ska jag hämta vår nya bil. Vi måste göra det. Jag är fett nyfiken på hur den är. Men objective completed. 600 000. Hur mycket blir det? Hur mycket blir det? Det är Fast and Furious Master här alltså. Det blir så mycket som 155 000. Jag är så glad att vi kan få så bra poäng på drift-event nu. För vi har inte en maxad driftbil. Det har vi inte. Men vi har bra driftbonusar liksom. Så vi har ändå riktigt bra grejer. Okej, låt oss se. Vi checkar itemshoppen. Och så hämtar vi hem vår nya bil också. Okej, hit i Street Racing HQ. Det såg ni att det stod 93% complete där förresten. Det har blivit så någon bugg ibland. För vi har 99% complete har vi på racen. Nu några till de nya. Men ibland så buggar det och typ så här, den räknar inte att vi har klarat alla fartkameror. Det hände typ någon gång förut. Men det är bara att starta om spelet så står det 100% igen. Så att ifall det är någon som undrar varför det blir så det är ingen fara. Okej, Shory Bundle är tillbaks. Den är tillbaks i spelet. Vanity Pack med ljusblå. Oh, den är bra. Det här Vanity Packet ska ni köpa för ni inte har det. Det är riktigt bra. Och sen i itemshoppen har vi japanska nitron. Den är okej. Jag vill gärna ha en helt röd nitro. Man vill inte ha det vita i den, utan man vill ha en helt röd nitro. Det har varit asnyggt. Och sen resten av grejerna äger vi. Så att WoW Loon Tire, jättesnygga. Köp dem absolut. Jag vet inte om de kostar, men de är bra. Sen Silver Coated Window Tint är rätt schyssta. Och de här två däcken är inte jätte nice. Men de är okej. Så att okej, men WoW Loon Tire, japanska nitron. Skippa japanska nitron. Gör det. Det kommer säkert komma en bättre röd. Så att WoW Loon Tire och sen silverfönsterna och Shory Bundle, de vill man absolut ha. Men vi har resten har vi. Vi ska hämta våra mailbox-grejer och sen nya bilen. Jag undrar, vad har vi för grejer? Powerboat, hypercar. Fick vi någon? Här fick vi. Alpha Grand Prix. Okej, det var det var. Det var inte Aries, det var Alpha Grand Prix. Så att vi fick booster delar till det alltså. Nitro delar till Alpha Grand Prix. Det har vi redan. Men vi fick en till halva liksom. Så det var första nitro bonuskit vi fick tror jag. Till Hypercar, eller till Alpha. De var ju brutalt bra alltså. Jag kommer ihåg att jag var så glad när man låste upp det. För det var så här sjukast verkligen. Okej, leta efter den nya bilen vi har fått. Den är T-Bear Griffith Peppermint. Vi ska se hur vi kan modda den alltså. För vanliga, är det här den? Här är den. För vanliga T-Bear Griffith är nice. Man gillar den. Och den här ska ju, ja, ni ser den har wide body kit på sig redan. Den har, ja den här rätt mycket, den är en liten kolfibervinge. Okej, låt oss se. Och sprillar hans nya bil. Och den låter bra. Den låter bra, jag kör manuell låda nu, ni ser den där gröna pricken. Det är den som indikerar där nere. Det är den som indikerar när det är manuell eller inte. Eller så här manuell, det är, vad heter det? Det är sekventiell låda liksom, så jag trycker på två knappar för att en knapp är uppåt, en för neråt liksom. Jag är jättebra, jag kör alltid manuell låda i Forza. Men i The Crew 2, jag vet inte. Jag har problem med det alltså. Jag vet inte ifall det är för nitron. För ni ser, när man kör nitro så den varvmätaren flyger upp så sjukt snabbt. Eller ifall det är... Jag vet inte varför, men jag har typ aldrig kört det. Jag undrar ifall det är för att det kanske är lite mer typ arkadspel. Alltså allt går så snabbt i det här spelet. Ena sekunden så flyger man ner för ett berg och andra så ni fattar.
Jag undrar om det har med det att göra. Kanske är därför. Alltså. För i Forza är det verkligen så här jättelätt att köra med manuell låda. Okej, låt oss se. Vad kan vi göra med vår Griffith? Jag tror inte, vi kommer inte kunna... Vi kan ju göra vissa... Vad är det vi kan göra? Hur funkar det? Vi kan inte byta delar på den. Det kan vi inte. Disciplin och sen ta country. Ta UK. Vi är alldeles för många bilar. Alltså. Det är ju ta en år att bläddra igenom. Men vi kan inte modda om bildelar på den. Och vi kan inte... Ändra färgen, just det. Men vi kan ändra livery. Så att bildelar och det kan vi inte göra. Men livery kan vi göra. Vad finns det här då? Någon som har gjort någon sån här James Bond England-grej. Vi har en blå. Den var inte så dum. Vi har Speed Hunters. Det var rätt fet faktiskt. Alltså jag ser ett problem. Och det är att det verkar inte gå att bli av med... Ska jag kolla. Det går inte att bli av med de här färgerna på... Nej, det var tråkigt. Alltså det gör inte det. Det går inte att bli av med de här... Färgerna på taket och på speglarna. Nej, okej, de är del av bodykittet. Okej, men det är det enda som är nice med det är att man ser i alla fall att det är en... Man ser att det är en sån här bil i alla fall, vilket är soft. Men ja, jag vet inte. Det är lite tråkigt att det inte går att bli av, eller hur? Så vi kör... Är det den där kanske? Jag vet inte. Lite svårt liksom. Båtutan är spikad, men lite svårt alltså. Eller hur? För det är så här, hur moddar man den när det är såna grejer på den liksom? Eller fattar du vad jag menar? Hur moddar man av den här bilen? Kommer vara snabb nu alltså. Men hur moddar man den när man har kravet att ha de här backspeglarna och så Englands flaggan? Det blir lite så här knas på det, den fronten. Låt oss se. Vi kan inte sätta på stora vingen heller. Nej, den är inte nice. Alltså, jag vet inte hur man ska modda den. Jag kan ju ta bort den neonet, men det kommer inte hjälpa liksom. Den kommer ändå se ut som en brittisk spia. Alltså. Det är väl det den gör, eller hur? Aj. Vi jämför den här med vår andra Griffith. Okej, okay. Låt oss bara vara seriösa. Jämför med den här. Okej. Okay. Alltså... Förlåt, men wow, den här bilen är snygg. Den här bilen är snygg alltså. Den här gillar man. Ifall inte ni vann Platinum på den här summiten. Det är ingen bil ni kommer sakna. Det är ingen, ni missar inget alltså. Köp den här vanliga Griffith istället. Den är ju fetare. Den är absolut fetare. Men oj, vad stor den där från Formel-1-bilen. Jag har aldrig sett den. Men kolla, här är någon som är level 59. Då kan vi flexa lite på honom. För kolla, han kommer ju se att vi har... Han ser att vi har nya, liksom. Jag undrar om vi kan vinna racet. Tror man att vi kan vara snabbare än honom? Jag vet inte. Han är... Vad kör vi? 230. Kan vi vara snabbare? Vi ändå bra nitrobonus här, alltså. Han krockade. Alltså, vi inte... Han är snabbare, men det är inte... Alltså, inte så mycket. Woohoo! Han är inte så mycket snabbare, eller hur? Det var inte så sjukt mycket snabbare var det inte alltså. Men det var ju en av Formel 1 bilar alltså. Det kan man inte neka. Okej, vart ligger vi summiten nu? Vi låg på plats 2200 och det här är första dagen liksom. Alltså vi kommer bli nedknuffade. Det kommer vi. Men okej, vi kör lite street race och sen drag race alltså. Jag tar och kör drag race snabbt. Bra växlingar alltså. Kom igen. Låt oss se. Det var för tid vi kan få. Jag snackade lite med Tobias precis. Han ringde. Asnice. Vi ska boka lite gaming-dag nästa vecka. Sitta och köra lite nya COD alltså. De släpper ju så mycket nya spel som släpps nu. Men vi har nya COD... COD Cold War alltså. Som... jag vet inte hur det kommer gå för. De släppte ju Warzone och det är liksom... det är det CODet folk vill ha. Så att jag tror inte det kommer... Jag tror inte det kommer gå jättebra för... Jag vet inte, Cold War. Men de släpper ju zombies till det. Och jag vill jättegärna lira zombiespelet. Zombieläget liksom. Så att vi skulle boka lite zombiedag. Det blir fett nice. Men vilka spelare som kommer? Vi har... Watch Dogs har släppts. Okej, vi har Street Race, Japan och Honda. Nej, men Watch Dogs har släppts. Nu får vi tänka hur vi gör det. Vi kör så här. Jag har en idé. Vi gör så här då. Street Race, Honda. Okej, jag har en idé. Nej, men Watch Dogs har de släppt. Och sen hade vi Need for Speed, Dirt... Vi har COD och vi har... Just det, Sookies, den måste vi köra.
Vad mer har vi som kommer? Cyberpunk släpps. Xboxen P. Miles Morales. Miles Morales, mina vänner. Jag är så taggad på att spela det. Vi kommer göra en hel playthrough på det. Så vi kör liksom så här från start till slut. Jag vet inte hur långt det spelet är. Men jag är taggad alltså. Jag är så taggad på att köra Miles Morales. Det kommer bli så nice spel alltså. Så att det är det nya Spider-Man-spelet. Jag vet inte hur många avsnitt... skojar du? Båda två. Jag vet inte hur många avsnitt det kommer bli alltså. Men det måste vi köra, mina vänner. Det måste vi köra alltså. Så att jag ser fram emot det. Och sen PS5 man alltid är liksom. Ja, men så mycket, mycket bra spel som kommer. Och sen Far Cry 6 kommer nästa år. Det blev ju försenat en bit. Så att jag vet inte, jag tror det var på hösten. Eller var det på typ sommaren nästa år så släppas. Första planen var ju i typ... Ja, du ska höra. Typ i februari. Men jag tror de sköt på det datumet, vilket är bra. För februari kändes lite tidigt alltså. För Far Cry 6 kan bli jättebra. Alltså verkligen så otroligt bra. Så jag hoppas att de inte tabbar sig. Men jag tror Miles Morales kommer vara ett av årets bästa spel alltså. Det tror jag absolut. För Marvel Spider-Man var on point alltså. Det var verkligen on point. Så vi får se. Vi får verkligen se hur det blir. Men vi glider med vår Fast and Furious Mazda. Eller Honda, sorry. Man gillar det. Jag tänkte på RS-frågan med innan. Vår Suzuki S2000. Det är så nice att vi har de här bilarna kvar från Fast and Furious-garaget. För de är riktigt feta alltså. Jag tror det vi får göra nu, mina vänner, så att vi inte får plata dem, är att vi får sakta ner här alltså. Och bara typ stå och chilla. Alltså bara så här lägga på tid på vår tid. Tid på vår tid, det lät fel. Men ni fattar, alltså bara få en bättre poäng. Eller få en sämre poäng. Gud vad jag inte kan snacka då. Men bara så här, se till att vi får mindre poäng nu. Så att vi inte typ kommer in och får 130 000. Utan att vi får så här 70 000, 60 000. Jag vet inte hur många event vi har kvar. Jag tror det var det här och sen ett street. Nej vänta, vi har en escape har vi kvar. Escape alltså. Okej, där kommer de förbi. Och sen så kan vi glida in efter den här gula Huayram. Där, forsen, perfekt. Okej, vi får se hur mycket poäng det där blir då. Nej, reach objective. Men skoj, jag måste komma topp 3. Åh, nej, måste jag köra om allt. Åh, nej. Eller vänta, det är dumt ju. Har vi guld? Kommer vi ha guld nu? Hur mycket poäng har vi? Jag tror vi kanske till och med så att vi bara skippar och kör den. För kommer vi topp 3 kommer vi ändå få typ så här 100 000 poäng, eller hur? Det kommer vi alltså få. För typ escapen här. Vi är rank 2000 nu. Jo, det är det bästa. Vi gör så här. Vi kör escapen med bra poäng. Och sen så nöjer vi oss. För då tror jag att vi ligger bra till. För kör vi... escape, är det bort? Varför escape är det? Vi tar kolla Drag Race bil alltså. För kör vi escapen med... Det är den här. Jag vet vilken det här är. Vi ska hitåt. Jag och Totta har kört den här alltså. Det är hitåt vi ska. Kolla, alla är framme. Men kolla, kör vi escapen med... Men vad heter det? Den här med bra poäng. Då är det okej. Okay. För kör vi de andra racen så kommer vi få typ så här 100 000 extra också. Då får vi 100 000. Och sen så kommer vi få 100 000 bara för att klara det. Och då kommer vi nog ligga på spikarplaten. Ifall vi får de här extra 100 000 för att klara alla 9 event. Men gör vi den här så tror jag att vi ligger på spikad guld. Det borde vi göra. Jag tror inte vi borde få någon platen då. Alltså. Det tror jag inte. Så att det ska vara lugnt. Okej, okay, kör så här då. Akta så inte krocka någon här. Perfekt, och sen så ska man ligga i mitten på den här då. Jag kommer inte ihåg, jag tror inte vi ska ta någon nitro nu, för då kommer vi inte kunna klara kurvan här framme. Det kommer gå för snabbt för oss. Skojar du? Men du skojar. Alltså den som uppfann de här escapesen med drag race bilar. När det är mardröm. Okej, vi saktar ner lite för kurvan här då. Akta så att det inte är någon bilar eller trafik. Och så flyger förbi. För vi är där vi är borta vid saltfrättsområdet, det här platta området med saltet, ni vet. Det är där borta vi är. Så att vi ska köra upp där faktiskt, det är dit vi ska. Så vi kör på platta marken. Det är där man får och cashar upp XP:n alltså, eller vet du, meterna. Det är där vi kommer få bra distans. Så vi behöver bara klara oss dit, för sen är det bara så, det är bara rakt liksom. Det är här någonstans, eller hur? Visst är det typ, jag tror det är här bakom, eller? För det är det här va? Det här är här som man kör fram. Och sen här, håller på den här vägen här. Och sen här, bara ös på. Här är bara ös på. Och så drar vi nitron. Okay, let's go. Inte där, akta tåget. Var tåg där? No. Läskigt. Sen här, just det. Sen här bara ösa på alltså. Så att ni ser, det här är jättelätt escape att köra.
Och sen här framme försöker jag komma ihåg. Jag tror det är här vi ska köra på motorvägen igen. Eller hur? Man ska köra här då. Det är någonting man ska göra. Jag tror man ska köra så. Jag kanske inte krockar in allting som vi gör nu. Och sen dra nitro. Kom igen, okej där då. 9000 meter får vi. Det där borde vara okej alltså. För man kan klara sig fram hit också. Typ köra där vi gör nu. Men 9000 meter, det är så mycket som 126 000. Det där är inte för högt. Det där är bra, men inte för högt, eller hur? Det där är bra. Nu tror jag att vi ligger på guld alltså. Vi gör 890 000 har vi. Vi skulle kunna få 100 000, 200 000, 300 000 till. Jag tror inte vi vill det alltså. Jag tror vi vill ligga på 800 000. Jag tror det här är bra för guldmedalj. Eller hur? För då får vi yellow nitro. Annars kommer vi få platinum edition. Och då snor vi bara någon annans bil. Så att det är väldigt konstigt. Det är liksom vår första gång vi gör det, eller hur? Visst är det första gången vi får en guld med flit? Väldigt konstigt, men vi vill inte sno någon annans bil. Det är bättre att typ någon av er där hemma kan plocka den bilen vi har tagit annars. Liksom, så att inte vi får dubbla, för det behöver vi ändå inte ha. Mina vänner, tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Massa roliga videos kommer i veckan. Tagga in för det kommer bli asbra. Men tills dess, ta hand om er. Vi syns och hörs. Jävligt.